Här, från Cementas fabrik i Slite på Gotland, kommer hela 5% av Sveriges årliga koldioxidutsläpp. Den goda nyheten, det är den siffran ska ner till noll. Och vad är dina reaktioner på det här inslaget? Ja, det stämmer ju verkligen att vi måste se tekniksprång inom industrin idag. Sverige har en väldigt klimatsmart och långt gången industri som har fått ner energiförbrukningen väldigt mycket. Men sen har vi industrier som stålindustrin och även cementindustrin som har stora utsläpp i samband med tillverkningen. Det är ett optimistiskt mål att sänka sina koldioxidutsläpp till nära noll 2030 som man vill då på Gotland. Är det möjligt tror du? Ja, jag tror att det är möjligt. Jag menar, mycket av industrins tillverkningsprocesser har sett likadana ut under väldigt lång tid. Stålindustrin har använt masugnen sen man kom på masugnen. Och här behöver man hitta nya sätt att göra det på, likaså med cementindustrin. Och det pågår ju nu forskningsprojekt. Regeringen har ju nu satsat 300 miljoner om året i något som vi kallar för Industriklivet, som då ska stödja industrin för att ta fram pilotanläggningar och göra forskning också för att vi ska få de här nya smarta teknologierna som gör att vi faktiskt kan bli världsledande inom fossilfri industri.